Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video tänkte jag ge er ett litet julklappstips. För att det är så att den här videon är i samarbete med personligalmanacka.se. Och jag tänkte helt enkelt visa er hur man kan designa en personlig almanacka. Och det är faktiskt ett väldigt bra julklappstips. Man kan verkligen ge det till vem som helst. Och den här almanackan som jag har designat den här gången kommer jag själv att ge bort i julklapp. Så den storleken som jag har valt är, jag tror det är A5. Det är i alla fall en sån här storlek på den. Och jag kommer inte visa liksom framsidan eller så, för att man kan designa framsidan hur man vill ha den. Man kan välja ett eget kort. Och jag har då tagit ett kort som har med personen som ska få den här almanackan att göra. Och ser hon eller han den här videon så kommer den förstå att det är till henne eller honom. Så jag har tänkt att inte visa min framsida, men det är superenkelt. Det är bara att välja en framsida som man känner att den här passar mig eller den som man skriver bort almanackan till då. Och så kan man skriva namnet och vilket år som almanackan gäller. Superenkelt, jättebra. Sedan får man ju även med en sån här plastficka som man kan välja vad i almanackan man vill ha. Och det här tycker jag är superbra, för att ibland så har man lite lösa papper och lite annat sådana här dokument som man vill ha i sin almanacka, men som man kanske inte liksom vill tappa bort, och då kan man bara enkelt stoppa ner det i plastfickan. När man slår upp almanackan så är den första sida, och här kan man skriva exakt vad man vill. Och jag valde bara att skriva: hej, denna almanackan tillhör mig. Om du hittar den någonstans så får du gärna höra av dig. Och så står namnet som almanackan tillhör här nere, det är därför jag håller för. Och sen har jag gjort en lite bara linje som hon eller han kan skriva sitt telefonnummer på, så att de enkelt kan få tag i almanackans ägare. Insidan på almanackan kan man också dekorera lite hur man vill ha det. Jag har valt en blågrön inom, vad heter det, design. För att jag tänker att det är ganska lugnt med blått, och det passar nästan de flesta. Så att jag tog blågrönt. Här nere så kan man välja också lite olika tillval, och då har jag valt veckans att göra. Sen är det bara helt vanligt linjerat, man kan skriva lite anteckningar eller något annat som ni känner att den vill skriva där. Och även på höger sida så finns det en liten översikt över månaden, så man kan se lite vilken vecka det är och vilka datum det är, det ser man ju här uppe också, men lite månadsöversikt helt enkelt. Sen längst bak så kan man välja lite också vad man vill ha för olika saker. Och då tog jag bara först och främst översikt över de här månaderna som almanackan innehåller. Och sen i följd med månadsöversikten så tog jag bara en karta. Och det här är anledningen till varför jag tog kartan är för det första så vet jag att den här personen tycker om att åka ut och resa. Så jag tänkte att det kan vara bra, då kan personen titta lite vad den har varit och sådana saker. Och efter det så valde jag telefon och adresslista. Och följt med det så valde jag bara vanligt linjerat, för att det är alltid bra att ha, man kanske ska anteckna någonting eller skriva ner någonting. Och man kan enkelt dra ut de här sidorna, så är det någonting som man ska skriva ner och kanske ge till någon annan lott, så kan man bara enkelt dra ut sidorna. Och jag har även fått möjlighet att ha en tävling tillsammans med personligalmanacka.se. Så en av er där ute kommer vinna en personlig almanacka och få dekorera en egen. Och det enda som ni behöver göra för att vara med i den här tävlingen är att gå in på min Instagram. Mitt Instagram-namn står här. Och kommentera den bilden. Det finns en tävlingbild uppe som ni ska kommentera att ni är med. Och så ska ni följa personlig almanacka på Instagram. Det kommer även vara länkat i bilden så att ni enkelt bara kan klicka in och följa dem. Och avslutningsdatum står i bilden. Så att det är allt ni behöver göra. Ni behöver bara kommentera bilden och följa personlig almanacka på Instagram. Och helst ska ni följa mig här på YouTube då. Det är ju ett plus. Men det var faktiskt allting för mig idag. Och jag tycker verkligen att personlig almanacka är en jättebra julklappstips, för att det passar verkligen till alla. Pojkvän, flickvän, mamma, pappa, syster, kompis. Verkligen allihopa, för att det är väldigt praktiskt att ha en almanacka eller kalender. Så glöm inte min tävling, och så får ni ha det så bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!